Tänk dig en faktura som finns på papper, men samtidigt som en responsiv landningssida i din kunds mobil, utan app som behöver laddas ner. Dina mottagare kan självklart betala fakturan, men också ställa frågor till kundtjänst eller läsa en FAQ. Det finns också möjlighet att lägga till mer detaljerad information som till exempel konton, konsumtion, uppdatera sina kunduppgifter eller köpa fler tjänster. För att säkerställa att det är rätt kund som får tillgång till sin information så kan du lägga till inloggning med hjälp av till exempel BankID. Meddelanden och kundkommunikation som företag skickar är vår business. Fakturor, ärendehandlingar, transaktionsdokument och det som rör er kärnverksamhet tar vi hand om. På papper, som jag föredrar mina handlingar, eller direkt i mobilen via en responsiv och säkrad sida. Vi har verktygen som behövs för en enhetlig kommunikationsstrategi. Vi ser till att ni kan skapa de rätta meddelandena som hjälper till att öka kundnöjdheten, få snabbare ärendehantering, snabbare betalningar och en bättre kundupplevelse. Vi hanterar över 30 miljoner dokumenttransaktioner per månad och vi ser till att konsumenterna får sina handlingar i rätt kanal. Våra tjänster ger er möjlighet att kommunicera segmenterat, personligt och enhetligt. Självklart både fysiskt och digitalt.